I could feel it, 'cause I loved you. Bara för att ni inte är tillsammans nu så betyder inte att det är helt kört. Jag vet inte, jag är det. Jag kan inte vara din. Jag vill inte vara någons hemlighet. Hemlighet igen. Fattar du inte att du har sårat mig? Jag orkar inte hoppas längre. Om jag tänkt på det hela livet. Fan, det gör så ont. Det känns som att jag ska dö. Men jag tycker också att det har varit skönt att få spis. Måste släppa. Du är inte kär i mig längre. Sen lämnar jag i fred. Min kille verkar jättetrevlig. Jag skulle kunna få vara fri. Från det här. Jag skulle kunna få vara fri med dig. Så precis, jag skulle kasta kronan för din skull. Jag försöker bara gå vidare. Märker det? Sen förra terminen så träffade jag en vän som väckte nya känslor hos mig. Jag önskar på ett sätt att det aldrig ens hade hänt. Det var liksom bättre att inte veta hur det kan kännas. Jag vill vara med dig. Men det måste vara hemligt så. Får du väl vara det? Om det är det enda sättet. Det är inga fler hemligheter mellan oss.